Dagens Nyheters Kristoffer Örstadius har undersökt vilka det är som lämnar Sverige. Men är det några som lämnar Sverige egentligen? Först och främst kan man säga att benägenheten att utvandra är betydligt lägre för asylinvandrare än för arbetskraftsinvandrare, studenter och personer födda i Europa. Exakt. Ska vi börja prata lite om det? Ja. Vad ska man säga? Kan det bero på att många, min första spontana tanke är att när Sverige tar emot asylmigranter då, ja, men då får de ju allting serverat på silverfat. Så då incitamenten till att lämna, och så oftast så fortsätter det. Såklart det finns en del som kommer in i samhället, men många sitter ju kvar på bidragen, har fått en lägenhet, allting har serverats på silverfat. Varför ska man välja då att utvandra? De som är arbetskraftsinvandrare eller de som studerar, ja, men de kommer väl hit. De ser till att själva hitta jobb, bostad. De kanske har lite mer drivkraft i sig. Och då är det, ja, men ska man välja då utvandra, då söker man bara sig vidare till ett annat land helt enkelt för att fortsätta göra samma sak. Mm. Ja, alltså att komma till Sverige som student för att studera, det ska inte vara ett frikort för att få permanent uppehållstillstånd och stanna kvar. Men så fungerar det säkert. Det skulle inte förvåna mig ett dugg. Nu har du varit här i 4 år och gått på någon linje eller utbildning, så nu får du stanna här resten av livet. Och det där, så får det absolut inte vara. Men det är säkert så. Det skulle inte förvåna mig ett dugg. Däremot så är det ju mer positivt, för har man studerat i Sverige, har examen inom någonting, då kommer man kanske, stannar man här, då kommer man i alla fall in i arbetet och bidrar till samhället på något vis. Att man jobbar och betalar skatt i alla fall. Jo. Så är det. Men det finns ju många personer runt om i världen som gärna skulle komma till Sverige och studera. Mm. Så att, ja. Ja, och är det så att de kommer hit och studerar genusvetenskap så behöver de inte stanna kvar här, känner jag. Nej, och kommer de hit och studerar, blir ingenjörer, så blir det så att då konkurrerar de ut svenska studenter. Vad är det där för snack? Alltså, vi ska väl inte diskutera det ämnet idag, men jag är väldigt skeptisk till kompetensinvandring överlag. Då är man ju inte nationalist om man tror på det. Nej. Alltså det är ungefär som att säga, liksom, vad ska man jämföra med? Ja, jag kommer inte på något bra jämförelse. Nej, men vi tar hit alla andra så att de kan komma hit och vara bra, så att vi inte behöver vara bra längre. Alltså, det är så bakvänt. Ja. Och vi har liksom inte lyckats komma dit än. Nej till kompetensinvandring. Det är om vi verkligen behöver någonting på kort sikt, ja. Men annars så, vi ska ju bygga upp en egen kompetens, naturligtvis. Självklart. Ja. Däremot, om man ska välja mellan... Liksom. Invandrare. Ja, men lite så, för det går ju inte att stänga det helt. Nej, visst, självklart. Så... Absolut, men det jag förstår är, apropå det som var ämnet, och det är ju då att de som har kommit som flyktingar, de tenderar ju då alltså att inte återvandra. Och det, i grund och botten så ligger det i sakens natur. Är det då så att man har flytt från någonting, från ett land där det är krig, då är det inte så lätt att återvandra dit. Det får man ju respektera, liksom. Det är inte så konstigt. Men att om situationen blir bättre, då så kan man ju försöka hjälpa människor att återvända till sina hemländer. Det är ju självklart. Och då kan det ju vara en faktor att man ser till att det inte finns så mycket bidrag och så mycket hjälp i Sverige. Att människor blir så passiviserade. Självklart. Mm. Så att, men det som är intressant är ju ändå då att människor från Somalia tenderar tydligen att lämna Sverige. Men de åker inte tillbaka, utan de åker till Tyskland och sådär. Mm. I andra västländer, där det kanske är lättare att få jobb, eller de har sin släkt där och sådär. Men det är dock också ganska få individer. Ganska få, ja. Så att, men den här undersökningen som Kristoffer Stadius har gjort, den kommer ju efter de här höga utvandringssiffrorna som presenterades. Men det ligger ju ingenting riktigt i det, utan det var ju Skatteverkets... rensning av systemet, eller vad man ska säga. Precis, och då kommer man in på en annan intressant fråga här. Och det är ju det, om det inte är så att många faktiskt egentligen har utvandrat. Det är många, men en del. 3000 svenskar i Libanon. Vad är det för svenskar? Vad säger du, Marika? Jo, men det är ju förmodligen svenskar som har någon koppling till Libanon. Det är inte... Ja. Och hur kommer det sig att de inte lämnar Libanon trots att det är krig? Ja, men för de har ju ett liv där. De har ett typ utvandrat, men de har inte registrerat det som utvandring. Nej. Utan det är... För att de vill kunna komma tillbaka hit. Ja. Och, men vet, de kanske får bidrag. Och de kanske bara är svenska medborgare. De kanske inte är medborgare i Libanon. Så kan det ju vara. Men de vill heller inte ta det steget, utan då drar man nytta av att vara svensk medborgare. Att ha ett svenskt pass. Det ger en viss säkerhet. Men i realiteten så har de lämnat Sverige.
en del av dem. Och en del fanns ju på Gaza när Gazakriget började. Och de kanske finns kvar där också, några stycken, om det, i den mån det går. Och den mån de har överlevt. Mm. Men så att en del människor har säkert också redan lämnat Sverige. De kanske inte är så många. Och det var ju det som gjorde då att man fick det här utvandringsnettoöverskottet, eller vad det heter. Mm. Men han skriver också här att eftersom befolkningen har ökat i Sverige, särskilt den utrikesfödda, vore det förvånande om inte utvandringen ökar. Ja, men det är så. Forskning visar nämligen att ökad invandring nästan alltid följs av ökad utvandring. Ja. Men det måste man vara forskare för det. Om det kommer 2 miljoner människor och 100 000 åker hem sen, eller då är det klart att utvandringen ökar. Det vore intressant att veta hur många svenskar då som lämnar Sverige. Det vore intressant att veta. Det kanske går att ta reda på också. Vi får göra en egen granskning. Som är utvandrar då. Men det finns ju många dimensioner. Dels så tänker jag så här att nu så har ju det här med återvandring kommit upp som en politisk fråga. Och då kommer ju också ifrågasättandet. Som här i DN, vem är det som återvandrar? De är inte så många, hittills i alla fall. Vi har inte haft något rejält återvandringsbidrag. Det är en sak. Är det någon som vill återvandra? Vilka är det som gör det? En annan fråga är den moraliska dimensionen. Är det rätt att uppmana eller att inbjuda människor att flytta hem? Det är en annan fråga. Mm. Om vi tar den första så är det så att det kanske inte är så lätt att få människor att återvandra som vi har velat tro. Mm. Det kanske är så. Men det betyder ju inte att vi inte ska försöka. Nej, precis. Alltså jag kan ju ändå tänka mig, även om man kanske inte har allt serverat på silverfat när man har flytt hit och bor här. Mm. Och man kanske bor i ett utsatt område, trångboddhet och allting. Mm. Men har man bott i Sverige en längre tidsperiod, då kommer man skaffar ändå sig ett liv här. Ja, visst. Så även om det livet inte är så glamoröst så kan det fortfarande vara ett svårt steg att ta att faktiskt välja att återvandra. Ja. Men barnen har kanske skaffat några kompisar och allt det här. Jag har ju själv flyttat till Sverige. Det är ju på ett sätt jobbigt att lämna ett land man bor i. Ja. Men sen kan det ju vara så att bor man i ett utsatt område, i utanförskap, inte är en del av samhället. Det kanske är värt för dem att ta risken att flytta till ett, till exempel till sitt hemland där de kommer trivas och kunna språket och faktiskt kunna skaffa sig ett bättre liv där de kommer vara en del av det. Ja, det är verkligen. Jag menar, det är så många intressanta aspekter. Alltså, jag läser nu den arga blatten som var så stor på YouTube för några år sedan. Han har precis hållit på att släppa en bok. Och jag ska förhoppningsvis intervjua honom här nu i veckan. Och han är ju arg och var arg mycket. Bland annat på Sverige och på de här liksom socialtantssvenskarna som alltid behandlar invandrarna som barn. Det är klart att Mohammed vill gå på vår insats för att han är arbetslös. Och det är klart att klapp, klapp, klapp på huvudet. Och han vill bara vara en vuxen människa och ett jobb typ sådär. Så att det där kan man ju också bli som invandrare kan tänka att man kan känna viss irritation över Sverige. Sverige är ett udda land på många sätt. Verkligen udda. Det är liksom udda människor, de här snälla tanterna som behandlar invandrarna som barn. Jag kommer att tänka på det nu. Det är bara en faktor av många andra möjliga som gör att invandrare faktiskt kan tröttna på Sverige. Man kan också tröttna på ett land. Jag har själv bott utomlands och jag höll på att spy på det efter ett år. Så att det kan finnas incitament till att vilja återvandra i alla fall. Men som du säger, man kanske har bott länge i Sverige. Man har landsmän som bor i Sverige, som man umgås med. Och de har sin gemenskap. För de har ju den här erfarenheten tillsammans av att vara eventuellt då somalier som bor i Sverige. Och med den specifika erfarenheten. Den erfarenheten har inte somalier som bor i Somalia. Så då får de en egen, liksom, det är mängder av saker här. Man får förstå för att fatta vad som står på spel. Jag ska avsluta den här långa snacken snart. Vad jag tror måste till det är att det måste bli liksom ett mode att flytta tillbaka. Man inser, fan det är coolt att flytta tillbaka. De har flyttat tillbaka och de har det jättebra där nere. Kolla, de lägger upp på Facebook. De slipper Ulla och Lena som ska göra deras barn till HBTQ-fanatister. Liksom. De bara går där i solen och har det bra. Ja, men vi sticker vi med. Mm. Någonting sånt måste till. Vi gjorde ju en video om det här igår. Precis. Och där de personerna som P4 Halland var det va? Ja. Hade pratat med så var det ju en skuld som gjorde att de inte ville lämna Sverige. Ja. För att de hade blivit omhändertagna så bra och då även fast de kände att respekten mot dem som invandrare inte var lika
bra idag eller hög. Respekt för att de var muslimer framförallt. Ja, exakt. Mm. Så kände de ändå att de kunde inte lämna Sverige på grund av en skuld. Mm. Alltså, ni behöver inte känna skuld. De har ekonomisk skuld. Nej. De känner liksom att de är skyldiga. En skyldighet, ja exakt. En tacksamhetsskuld. Ja, exakt. Aha. Det kändes långsökt alltså. Ja. Jag tror det är lite där. Ja. Men nej, vi kanske utöver att förändra politiken, du nämner att det ska bli mode och trend det här. Ja. Man kanske ska göra en rolig reklam där man visar hur... En reality show. Reality show. Med några exempelvis Dubai bling bling. Liksom. Det är coolare att bo i Mellanöstern än att bo i Tensta. Liksom. Monica, det låter som du pratar om propaganda, reklamfilmer. Ja, nej, men det är bara en kort inslag, en reklam. Titta, det är ju soligt. Ja, verkligen. Här är det inte titta soligt. Titta på det här vädret. Här vill man inte bo och frysa. Och nej, snart är det att skrapa rutor på bilen. Och här är, det är bättre i Syrien. Ja, det är varmare i alla fall. Men det var en annan aspekt av det inslag som vi gjorde igår. Och det var ju det här med att muslimer kan börja känna att nu när vi i Sverige och i Europa generellt kanske, så är det ändå så att det börjar komma en reaktion mot islam, mot de här intoleransen och sådär. Och då börjar de känna att alltså, det funkar inte att vara muslim i västvärlden. Mm. För de kommer att tillåta sig att kritisera Mohammed och bränna koraner, eventuellt, det vet man inte. Eller, och socialtjänsten kommer ta våra barn om vi uppfostrar dem i ordning och reda. Så att då kan de börja känna att nej, men varför ska vi bo här? För de är ju det här med respekt viktigt, tydligen påstås det. Och om de då känner att det svenska samhället inte längre respekterar islam, ja, då kanske de känner att de inte vill bo här. Men de verkar ju inte respektera, nu blir jag lite upprörd. Ja, många kommer ju hit och respekterar inte våra värderingar och lagar och så. Varför ska vi ha respekten tillbaka i så fall? Ja, just det. Det är klart vi inte ska det. Eller jag förstår precis, självklart. Men den andra aspekten sen, det var ju det med moralen då. Alltså det första som jag tänkte på om man ska dela upp det är det här. Går det överhuvudtaget? Vill folk flytta tillbaka? Ja, vi kan ju prova. Så får vi se hur det går. Liksom. Det kostar inget att prova. Men sen är det här med moral. Och då var det ju exempelvis en ledare i gårdagens, eller idag minns inte riktigt, Dagens Nyheter av, vad heter de med konstiga efternamnet? Isabel. Isabel. Får vi upp rubriken? Hadley Kamptsian. Ja, svårt för utländska namn. Regeringen vill sända en signal till invandrare. Go home. Och hon anknyter också till det som utredaren Joakim Röys skrev i sin utredning om invandring. Att det verkar som att regeringen mest tycker att det är jobbigt med invandrare. Och de menar då på att det är ett moraliskt problem att Sverige nu börjar signalera till vissa invandrargrupper att det kanske är lika bra att ni åker hem. Och det är inte, man behöver inte formulera det så att det är så man signalerar, men det är så de tolkar det. Och det är väldigt typiskt för vänstertänkande här, alltså att vi får aldrig på något sätt sätta gränser. Vi får aldrig säga att det och det vill vi inte ha. Utan våra länder, västvärlden och Sverige, det ska liksom vara öppet för allt. Alltid för allt. Det hade ju inte varit några problem om det hade varit några afrikaner någonstans som hade sagt att den vita befolkningen som finns kvar eventuellt, kanske dags när vi åker hem. Det hade de inte sett som lika skandalöst. Nej. Utan det är det att vi då på något sätt vill... Och det står ju ingenting i texten om vad invandringen gör med Sverige. Eller vad det gör med för svenskarna. Brottsligheten. Otryggheten. Känslan av att vårt land försvinner under våra fötter. Ingenting om det i den här typen av artiklar. Så att de lever ju kvar i det här 2010-perspektivet. Vi måste öppna upp fullständigt. Acceptera allt. Och börjar vi sätta gränser, då är vi moraliskt orättfärdiga. Mm. Och det är en gränslöshet där, en perspektivlöshet, en brist på balans som är katastrofal. Och de syftar mycket på moralen här, men ja, vart är moralen när det gäller till exempel Sveriges befolkning då? När man sätter hela världens befolkning först istället för att fokusera sig på de som finns här. Mm. Och aldrig nämna dem hur illa människor har farit av invandringen i Sverige. Aldrig. Mm. Det är djupt omoraliskt. De tror att de gör det rätta, att de är goda. Det är den här liksom totala gränslösa godheten som alltid riktas mot andra för att komma hit och sådär. Och så kan de ta näring i kristendomen och sådär. Man ska alltid förlåta alla och man rövar den på korset. Han ska få komma till himlen. Vem vet vem han hade mördat liksom. Det är ju galenskap. Så där kan man inte leva.
Men de lever kvar i det där. Och många i Sverige, kanske framförallt kvinnor också, välutbildade, de lever kvar i det där. Vi får aldrig säga nej. Vi får aldrig sätta gränser. Vi får aldrig ta hand om oss själva, våra egna svaga. Ja, sen får vi det vi får också. Mm. Men det var väl i somras som det kom mycket kritik angående turism till vissa länder. Ja. Och sen jag har läst en bok, jag vet inte vad författaren heter, men boken heter A Small Place. Vad heter det? A Small Place. Mm. Och det, då är det en kvinna som... Hon berättar om hur den vita människan kommer liksom dit till deras ö och ja, förstör och ändrar liksom samhället. Och... Alltså turister då? Ja, men det här ja, det är väl lite till följd av kolonialismen och så antar jag. Just det. Men det, det är ju inget problem att kritisera. Nej, verkligen inte. Nej. Men det har kommit att jag tänkte att Monica ska få prata lite, så jag väntar på att du ska säga något, Monica. Ja, det är ju, nu har jag inte läst boken, så jag kan inte riktigt... Nej, men det är intressant det med turism, för det har ju börjat komma nu att folk har börjat protestera nere på Kanarieöarna, Mallorca och sådär. Det är inte deras land, de känner sig inte hemma längre. Nej. De har inte råd att köpa bostäder. Och visst, det är så bra med turism och de kan leva på det självklart. Men det finns en gräns när det inte är kul längre. I Venedig, som har ju plågats av turism i kanske 100 år om inte mer, där har man väl börjat ta avgift för att överhuvudtaget komma in i stan. Vilket blir ett sätt att försöka minska lite grann. Och en del vill ju ha så mycket turism till Sverige. Det är ju så bra, och inkomster, och visst till viss del. Jag kan förstå speciellt kanske på landsbygden och sådär, och Norrland, man kan ta hit turister som kan fiska och sådär. Det är ju jättebra. Men det får finnas gränser alltså. Går man en dag i Stockholm mitt på sommaren, man vill inte att det ska vara någon jävla Disneyland i Gamla stan. Liksom. Men hellre turismen permanent invandring i alla fall. Ja, jo, det vill man inte heller att det ska vara. Det här är visst, absolut. Absolut. Mm, men det stora problemet, för jag missade att vi diskuterade även här på just i morgonsoffan, det var ju Kanarieöarna, Teneriffa som hade ju, det var någon som skrev turister go home. Ja, just det, precis. Och det är till stor del att ön inte klarar av resurserna, med vatten och med mat och allt det där, att det blir ju för högt tryck för ön och därför så påverkar det ju människor. Så, och till en viss del också får man tänka att turismen driver ju på priserna. Ja. Så ja, man förstår ju att lokalbefolkningen i många städer kan vara ganska upprörda när man, de ska gå och handla mat och så är det mycket dyrare. Mm. Samma irritation som vi borde känna när våra skattepengar går till bidrag åt. Ja, men du får inte önska att någon ska go home, Nicky. Du får liksom inte göra skillnad. Du gör det, det är bra. Ja, det där är ju galenskap. Det är sån här gränslöst kvinnligt tänkande. Och då grundar jag mig på den här boken som kom nu i somras från två författare nere i Lund om det feminiserade Sverige. Det är typiskt kvinnligt drag då, det här med omhändertagandet. Påstås det i alla fall, jag undrar. Men det påstås det. Om det kombineras med gränslöshet, då blir det katastrofalt. Mm. För då ska ju Sverige ta hand om hela världen. Vi får ju aldrig sätta några gränser. Och i det där ligger också en känsla av överlägsenhet. Vi måste ta hand om alla. Och det är så katastrof för exempelvis en somalier eller någon annanstans ifrån och få hjälp att få komma hem. Varför skulle det vara en katastrof? Om jag skulle vara från Somalia, då skulle jag i princip helst vilja bo i Somalia. Om det går, om det är säkerheten tillåter det. Varför skulle jag vilja bo i Sverige? Mina förfäder har ju bott i Somalia. Det är ju där som jag har min historia och min framtid. Det är väl mycket bättre att vara en stolt somalier, vad det nu är för något. Det får de ju bestämma själva. Istället för att sitta i Sverige och vara invandraren som Ulla och Lena klappar på huvudet. Och tycker synd om. Fast det är inte ett i princip dumförklarare. Ja, dumförklarare. Liksom. Mm. Ja. Och dina barn hamnar i ett kulturellt vakuum, så de blir i ghettokulturen och de blir kriminella och tror att den där jävla rapkulturen är något häftigt. Liksom. Mm. Vad är det för ett liv? Men ja, då går man lite in i diskussionen kring patriotism och allting, och det är ju frågan varför det skiljer sig så himla mycket när det gäller att man har en känsla av att man är patriot. Ja. Hur då menar du att det skiljer sig? Jo, men vissa, tittar vi till exempel på stora delar av den svenska befolkningen, det är inte jättemånga som är stolta över att vara svenska. Kanske om det är en vinst inom fotboll eller sådär, köttbullar, Ikea, då ska folk vara stolta över att de är svenska. Men annars så är väldigt många just har den här gränslösheten och är nästan villiga att ge bort Sverige till människor som kommer hit.
Och när du nämner det här att om en somalier kanske ska välja att flytta till Somalia och vara liksom stolta, vara stolta somalier. Ja. Mm. Varför finns det inte den känslan där? Ja, ja. Vad kan det bero på? Ja, men det är för att vi är liksom Sverige, vi är generellt och inte alla svenskar men många, de har det här som man kallar för, det är jättebra uttryck, en kallelsenationalism. Vi är unika. Vi är bäst, vi är mest utvecklade, vi är smartast. Vi står över alla andra är bara som små barn och därför så är det så att vi ska ta hand om alla. Mm. Så att vi, och när vi stänger ute dem, då får inte de vara med oss och då kan inte vi längre praktisera det här med att vi är bäst. Så vi behöver den där tiggaren som sitter utanför Rika och säger hej hej så att jag kan ge peng och känna att jag kan utöva min överlägsenhet. Det är också ett slags nationalism, kallelsenationalism. Mm. Och den är jävligt bedräglig, faktiskt. Men, tyckte det var väldigt intressant, för vi ser ju inte så jättemånga svenskar som går runt på, alltså, här i Sverige och är stolta över Sverige. Men samtidigt så ser vi jättemånga invandrare som är väldigt stolta över sina hemländer, som fightar sina hemländers fight här i Sverige. Ja, men ändå kan de inte återvända och ha sin fight där nere istället. Just det, du tänkte på palestinerna. Men whatever vad det är för... Ja, bara att se på flaggorna när folk tar studenten när de springer ut. Mm. Ja. Mm. Oh, nej, men vi är, även de här PK-svenskarna är ju nationalister, men på ett väldigt märkligt sätt. Liksom. Mm. De är för överlägsna för att ha den här primitiva nationalismen. Det får sådana där polacker och sådana där liksom outvecklade människor ägna sig åt. Ja, men sen man säger primitiv, flagga, utan vi är ju liksom bara överlägsna. Mm. Vi står över det. Ja. Ja. Mm. Därför, det är bättre än så. Ja, därför gör det inte så mycket om Somalia, om de stänger gränser. Är det inte ens om polackerna stänger gränser, det är lite irriterande. Men då kommer vi dit och talar om till rätta, för vi är överlägsna. Men vi får inte stänga gränser, för vi står över allt och alla. Mm. Det är så de tänker, jag tror det i alla fall. Och det är liksom en överlägsenhet och därför de behandlar alla som barn. Liksom. Ja.